ska inte skriva poesi. Jag ska göra något nyttigt. Ja, jag ska göra något verkligen nödvändigt. Så att jag kan få gå i slott och dricka läsk sen på min helikopterplatta. Att jag inte har tänkt på det. Jag ska växa upp och jag ska bli bra på att sparka på boll. Om man är bra på att sparka på boll, då kan man få slott. Och snygga tjejer, de tycker om att ligga med de som är bra på att sparka på bollar. Inte för att de är bra på att sparka på bollar, såklart. Utan för att de är så himla trevliga. Att förlåta egendomligt. Säger vi, arga katter får ringligt skit. Säger vi, om barn och dårar får de höra sanningen. Säger vi, bara döda fiskar följer strömmen. Säger vi, bättre bröklös än rådlös. Säger vi, bättre ett ärligt nej än ett falskt ja. Säger vi, bättre älskat och förlorat än att aldrig ha älskat. Säger vi, nu peger jag tusentals gånger den möjliga för bara en. Säger vi, bättre sent än aldrig. Säger vi, den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Säger vi, ett gott skall förlänga livet. Säger vi, frisk frågan efter munnen. Säger vi, gråt efter någon spindel. Säger vi, inget ont som inte något gott med sig. Säger vi, inget solsken gör röken. Säger vi, någon var bäst. Säger vi, lär av andras misstag. Vill inte bli varandra själv. Säger vi, man lever inte bara arbeta. Man arbetar med att leva. Säger vi, man har aldrig roligt. Säger vi, om vi inte bryr. Säger vi, det är inga dåliga världar. Säger vi, skam den som ger sig. Säger vi, det är sin inre stav. Säger vi, solen lyser över bryggen stuga. Säger vi, stigen gott. Vi behöver ingenting. Vi behöver nämligen skära oss i armarna och planerade gejeter och jobbskatteavdrag och göra armhävningar och googla enkla mallar på hatinlägg på flashback och andra forum. Innan vi somnar för en ny dag. En ny dag där vi växer av elektriska signal. Och vi öppnar munnen. Och vi säger allting från början. Man har inte roligare med att göra sig. Ni behöver inte be för mig längre. De bönerna är en avklarad. Och det börjar handla om något så enkelt. Tomma händerna och gått rakt ut genom väggen och kommit rakt in i det här rummet bara för att äntligen få röra den här jävla hand någon gång. Ibland är det så enkelt. Och det börjar handla om barn som inte behöver någon bro. De går över vattnet, de står redan på vattnet och de vet precis som man ska gå för att få stanna kvar. Inuti. Ibland är det så enkelt, är det, att människan har börjat minnas människan igen. Att människan har börjat minnas människan igen. Jag ska ta över här och flippa i heltid. Människan har börjat minnas. Människan igen. Vad tycker du det var bra? Ska jag prova en gång till? Människan har börjat minnas. Människan igen. Människan har börjat minnas. Människan igen. Människan har börjat minnas. Nej, det blev inte, för det kallas igenkänning. Det är väldigt viktigt i min kultur att jobba med igenkänning. Vi är inte perfekta. Nej, det är inte ni heller. Så, nu fortsätter vi.